Hej, jag heter Eva Martinsson och är projektledare för Vitalis, konferens med utställning som i år firar 10-årsjubileum. I år har vi satsat extra mycket på ett fantastiskt konferensprogram. En av talarna är Ragnar Lindblad som du kan lyssna till här. Ragnar, jag börjar med att berätta lite grann om historien kring e-hälsa. Hur var det för 10 år sedan ute på fältet? Ja, alltså begreppet e-hälsa som sådant är ju väldigt nytt. När vi går tillbaka 10 år sedan så pratade vi om medicinsk informatik som var en vetenskaplig gren där man försökte förstå hur den medicinska verksamheten hanterar information och mycket journalsystem då. Och det andra var telemedicin som ju fortfarande lever kvar som begrepp men som var egentligen det man pratade väldigt mycket om på den tiden. Och lite grann kan man säga att alltihopa har ju handlat om utnyttjande av IT-teknik i vården. Så att när man tyckte att telemedicin, ja, det var lite sunkigt som begrepp, då bytte man till IT-vården. Och sen när man tyckte att IT lät lite sunkigt så gick man över och skapade det här nya begreppet e-hälsa som ju dessutom är ett internationellt sådant. Däremot så är ju personalens inställning till de IT-stöd som de har oerhört varierande. I hög grad beroende på att många av de IT-stöd som vi använder idag har minst 10 år på nacken. Och vi har dessutom lovat saker i 15-20 år som vi inte har kunnat leverera, delvis på grund av att tekniken har varit omogen. Så att man är misstänksam och avvaktande och samtidigt så ser man ju som privatperson och konsument vad tekniken kan erbjuda och där kommer trycket att öka väldigt starkt på att faktiskt få in nya lösningar. Men tror du att det är möjligt att skapa en plattform och hitta lösningar som passar alla eller blir det mer som att skapa en klädgarderob där man hänger in lite av varje och ingen känner sig riktigt hemma? Steve Jobs trodde ju det. Bill Gates trodde ju det, att det går. Så jag sällar mig till den raden. Jag tror också att det går att skapa en plattform. Frågan är bara vad plattformen betyder. Frågan är om inte garderoben är plattformen. Där var och en kan få hänga in sina plagg och sen gäller bara en tillräckligt stor garderob för att alla ska kunna rymmas. För idag så känns det som att de som ska använda de här lösningarna kanske inte tycker att den är tillräckligt sexig och intressant. Exakt. Det är helt korrekt. Så hur kommer vi dit? Den är inte sexig och den är inte intressant. Och mycket beror som sagt på att tekniken är 10 år gammal och vi försöker lite grann att stödja ett gammalt arbetssätt med delvis halvgammal teknik. Men det håller ju på att ändra sig väldigt snabbt nu. Och nu kommer det ju tekniska plattformar där man kan bygga små applikationer som då utnyttjar plattformens möjligheter. Så att jag är fullständigt övertygad om att vi kommer nå dit hän där vi inte har ett gemensamt system utan var och en har sin egen lilla systemlösning men som utnyttjar en gemensam plattform där informationen och tjänsterna finns. Vilka stimuli behövs för att sätta igång den här positiva spiralen så att man så småningom får tid över då att ge erforderlig vård? Ja, det är en väldigt bra fråga som vi har diskuterat mycket. Alltså ett problem är ju att det inte bara handlar om pengar som ju är lätt att prata om. Därför att det finns inte personer. Alltså det handlar ju om att de som jobbar idag med vården måste få tid över att faktiskt titta också på sin verksamhet, vad de gör. Så det gäller att skapa utrymme för detta. Så det är väldigt mycket en fråga om kultur och attitydförändring på ledningsnivå. Men ska man titta på finansieringen så är det ju också så att det finns otroligt mycket pengar i IT-systemet i Sverige. Men det ligger väldigt decentraliserat. Och det innebär att man inte alltid jobbar optimalt så att istället kanske för att dutta småpengar centralt så kanske man borde ta lite mer av de lokala pengarna och använda till gemensam utveckling. För det är trots allt ett väldigt litet land vi lever i. När du och jag sitter här om 10 år och ser tillbaka, vad tror du är de största stegen som vi har gjort på vägen? Alltså jag tror att vi har fått en helt ny interaktion med patienterna. Det som vi pratar om idag som patient empowerment, det kommer om 10 år att finnas på riktigt.
Patienterna kommer att vara betydligt mer välinformerade både generellt om sin sjukdom men också om sin faktiska vård med hjälp av olika tekniska lösningar. En fråga som jag inte riktigt vet, det är om det är det nationella arbetet som har åstadkommit detta eller om det är någon aktör som vi idag kan ana namnet på eller aldrig hört talas om. För jag kan, lika väl som att det här nationella arbetet leder fram till de här lösningarna, så kan jag tänka mig att det kommer en internationell aktör eller någon liten uppstickare från sidan med en lysande idé. 10 år är ändå ganska lång tid. Alltså det kommer ett nytt Facebook eller ett nytt Google eller någonting sånt där. Det finns ju om 10 år som har skapat någonting som åstadkommer de här effekterna. Därför att efterfrågan finns både från patienter och medarbetare i vården. Och där tror jag det är väldigt viktigt att man på nationell nivå funderar på i det scenariot när någon annan kommer att ta över. Vad är det vi ändå måste hålla kontroll på? Saker som säkerhet och integritet och sånt. Men det kanske inte blir de tekniska lösningarna som vi har jobbat fram så här långt. Vad kommer du att bjuda på i din jubileumsföreläsning? Alltså temat för själva den delen av seminariet är ju varför går det så långsamt när vi alla är överens? Och jag skulle vilja påstå att ingen är överens om någonting och det går inte långsamt. Men det händer inte alltid det som vi har tänkt oss. Däremot händer en massa andra saker. Går vi tillbaka och tittar 10 år, då konkurrerade landstingen med varandra blodigt. Man utvecklade sina egna system och tänkte sig att de andra skulle köpa det så att man skulle tjäna pengar. Vi hade inte ens någon antydan riktigt till en nationell standard att jobba mot. Och att göra stora gemensamma upphandlingar fanns inte på kartan. Nu sitter landstingen tillsammans och planerar saker och ting. Man genomför gemensamma upphandlingar. Och bara det faktum att du och jag sitter här och pratar om så att säga, framtidens e-hälsa fanns ju inte riktigt på kartan för 10 år sedan. Så att, mitt huvudbudskap kommer att vara att det har hänt fruktansvärt mycket på 10 år. En del av det som har hänt var sånt som vi hade tänkt oss skulle hända, men väldigt mycket som har hänt är sånt som har hänt ändå eller som beror på influenser från annat håll. Och tyvärr är det så att det är väldigt lätt att programmera om en maskin och det är väldigt lätt att rätta en bugg i ett dataprogram. Men det vi står inför nu är ju att förändra människors attityd och sätt att arbeta. Och tyvärr så är ju biologin inte lika snabb att förändra. Evolutionen har tagit ett tag på sig och jag tror vi måste acceptera att den förändringsprocess som vi nu står inför, den pågår och den kommer att behöva pågå väldigt länge. Vi kommer aldrig att bli klara, men det kommer att bli kanon. Vitalis har haft en fantastisk expansion under de gångna 10 åren. Det hade vi aldrig kunnat ha utan er samarbetspartners och utställare. Vi kommer att mötas av ett fantastiskt konferensprogram. Många intressanta punkter och talare. Förutom detta kommer ni att se att Svenska mässan satsar på expansion. Vi bygger ett tredje torn och vi satsar stora summor i att modernisera vår mäss- och konferensanläggning. Välkomna till Vitalis!